Electronic Tour, Comax 10. Check it out. Fokus, nu måste vi börja lira. Ja, nu kör vi. Ja. Hallå, Jansa. Alla in. Kom igen, kom igen. Jag tänker snacka och jag tänker säga på få saker som är så här. Kom igen då. Ja, men jag är här. Ja, men du är inte här, Jens. Men ändå är du inte här, Jens. Ja, fokus nu, gubbar. Det är 1000 pers där uppe. Folk har åkt land och rike. Folk har från Stockholm. Kvitton och alla möjliga konstiga grejer. Åkt från Örebro, Västerås. Sådana städer. Det här är varit grym, alltså. Källförteckning. Ja, exakt. Nej, men så det här är ingen live-spel. Det här ska bli minst lika bra som vanligt. 70% nu, grabbar. Det är utsålt, 1000 pers. Arrangören är toktagad. Ha fett kul. Och en annan grej också som man kan vara bra att tillägga. Det är alltså annexet introt. Ja. Och så är det. Kom igen, boys. Det är produktion i Stockholm. Det är även den här. Du tar riktad med bussen åt ett annat håll. Fan, det var ju rågrymt alltså. Helt galet. Jag hoppas folk var nöjda. Det där kan ha varit årets fel. Vilken jävla surr på dig. Håll ni grabbar, bara så ni vet. Om ni ska klippa någon i bandet, ta den där snabbt. Ja, det var det hela fallet jag. Ja, det ska ni. Schysst. Ska ni klippa någon i bandet, ta Jonne. Ja, just det. Det är jävligt. Visst är det tälje av alla stannar. Vad har du gjort? Nej, titta för fan. Nej, jag vet jag. Det är klok! Riesen! Connerys! Det är inte sant. Det är fin. Jag gillar det. Det är fan vår nya logga. Ett band fyllt av rishögar. Rishögar! Jo då, då behöver jag inte duscha ikväll alltså. För folk som är fulla så lät det liksom inte... Det du sa var att så här, om ni har någonting bla bla så får ni ta upp med Jonne. För har ni något att tillägga så ta det med Jonne. Men jag tror att det folk hörde var att Jonne vill slåss. Ni ska slåss med Jonne. Det är det de hörde. Jag sa, vad fan, nej det var inte riktigt så jag sa. Nej det sa du inte alls, men det var det de hörde. Vad var det jag sa då? Du sa att om det var någon som hade problem med liksom... Det här är en grej för mig. Alltså var det Jonnes fel? Att man går på impuls uppe på scenen. Och sen så får man liksom gå igenom med bandet vad man har sagt efterhand. Just det. Du får säga blackout. Nej, det är inte blackout. Jag vet typ vad jag säger. Men det är så här, det är som att så här, man står lite utanför sin kropp och kollar på när den beter sig konstigt. Och sen får man ta konsekvensen efteråt. Det är lite den bibeln. Fast det är fan, det vore bättre om man satt där och skulle lägga ur. Lägg av. Kom igen, Jonne!
Fan Janne, vi jobbar ju på dokumentären här. Nu ska vi fan vara delaktiga. Jag är i allra högsta grad delaktig. Janne! Tidsmaskinen, eller? Så där kanske Janne! Nej, lägg av. Fan. 10-9-8-7. Janne! Jävla dampbarn. 6-3-7. Janne! Vänta, vi väntar. Du har ju varit så... Vi väntar i typ 2 minuter, sen skriker jag allt vi har. 20 sekunder. 1, 2, 3, 4. Åh, vad roligt. Vilket roligt skämt vi har på gång. Oj, där visade han att han har rekommendat. Det är 6-10. Låt mig vara. Jag är jävligt trött alltså. Fan vad kul det var på turné alltså. Det är så jävla kul. Jag är fett trött, ja det. Ja, vad bra, är det direkt sent eller? All right, då har jag. All right. Mm, kan vi göra. Vi är väl egentligen en brokig skara, men de flesta är väl från Stockholms södra delar. Både söder om söder och från söder. Men vi är även två riktigt sydliga casear med bandet som är från Skåne. Så vi har två skåningar med, sen resten av Stockholm. Och de flesta av oss träffades väl egentligen i olika band. När vi spelade just på olika ungdomsgårdar och sådär runt om i Stockholms södra förorter och sådär. Och sen så har det väl från det byggts på i olika formationer tills vi till slut var ett 11-man starkt, liksom skankatroniskt band liksom. Vad gör du? Skriver texten till låten så att jag har inte andra halvan av låten. Men du får liksom inte läsa vad det står för att det jag kommer mörka liksom. Det kommer vara så här. Så liksom att man säger, vad säger jag? Jag vet inte, hoppa va? Igår var det århundradets Fishing McKinney Fishing Train! McPherson. Tell me what you gonna do. Du måste ju förstå att det finns alltså, det är lite film här på akustiken. Jag börjar bli lite nojig nu. Hur långt är jag kvar? Jag vet inte. En timme. En timme? Och en timme. Det är en timme tills vi ställer oss på scenen. Aj! Jag är jätterätt. Jag är... Jag har inte textat den av låtarna. Det kommer bli så... Det är så improvisationsmål. Man kan egentligen komma undan med bara så att vi kan finna ja, alltså, en sak vi alltid har kommit undan på i alla fall. Det är att liksom... Skiter sig så du bara skrika he-he och hoppa liksom. Ja, alltså grejen så här, vi har ju sagt så här och det står jag för. Det tycker jag vi kan trycka lite på också. Att, det är liksom, vi jobbar ju med att se till att så mycket saker kan gå till som möjligt. Ja, det är en klassiker. Och sen så, och det tycker jag är en fin sak. Då får man beredd på att mycket saker går fel också. Men det tycker jag är värt, för det är roligare då att saker går åt helvete än om man säger på hela tiden. Go get it, get it. Yeah.
aldrig vant här. Stäng ut vad du. Stäng ut vad du. Stäng ut vad du. 2010. Both my grow and mellow in the studio. Make a stink of money for another music. We learn about love from you porn. Learn love from you porn. Och fortsätter en kör där. Yeah, vad är det? Yeah. Ah. Visst, verkligen. Det är helt rätt. Det är fett bra alltså. We are ripped and torn. We learn about love from you porn. Learn love from you porn. And you don't understand. Inte bryta sig. Hörde ni? Hörde ni? Jag hörde en shit. Nils. En gång till, en gång till. Ja, det är fyra som sa. Nej men fan, jag tycker det där är hårt som det. Jo, men Jerry också. They're all that innan. They're all that. Jo, fråga dig. Ja, visst. Ja, vi säger såhär. Så här går texten. Shit, nu kommer vi på en grej. Så här går texten. Mama, you can only pray. Don't lock your kid away. I'm gonna tell you what they're on today. They're on that skanking rave. They're on that. Ja, visst. Det är jag. Ja, en gång till. Ja, eller hur? Åh, oh, vad fett! Oh, ja, det är fett. Den var riktigt het. Yes! De där är skönt. Yes! Okej. We are a generation ripped and torn. We are ripped and torn. We learn about love from you porn. Learn love from you porn. My friend Logal, come and join the IRL. Let's hit the town and raise a mail. Go get it, get it. You wanna party hard, let's get it in any way. Let me tell you what we're on today. We're on a skanking rave. Lägg mobilen. Nej. Inte nu, Jompa. Nej!